Ett bra sätt att lära sig simma. Ja, naturen. Jag är född i naturen kan man säga. För jag är född ute i Stockholms skärgård. Och det var ju väldigt länge sedan. Så då var det bara ren natur. Och den var en del av mitt liv. Och är fortfarande kan man säga. De största hoten som jag ser, det är att vi hugger ner all skog och gör plantage av det. Och i och med det så är ju hela ekosystemet väldigt hotat. Jag kommer inte ihåg mitt första Greenpeace-minne, men jag vet att man läste ganska tidigt om deras aktioner mot kärnvapentesterna. Och eftersom jag var emot kärnkraft så passade det mig. Och sen så tänkte jag att någon gång ska jag bli Greenpeace-aktivist. Ja, jag var ju Greenpeace-aktivist till slut. Rent vatten är ju en förmån. Det är en lyxvara idag. När jag växte upp, då fanns det ingen sopbil som kom och hämtade soporna till exempel. Utan då körde man ut det och lade på isen och så sjönk det. Men nu har vi ju förmånen att kunna ta hand om världen. Och om vi nu inte tar tillvara alla de här sakerna som vi har så vi kan göra en bättre värld, då kommer ju de här som växer upp nu aldrig få se en värld som den egentligen ska vara. Och då kan det ju inte vara så kul att vara farmor och mormor. Jag har ju valt att ge del av mitt arv till Greenpeace, för jag tror att de kan förvalta det på rätt sätt och kanske ge dem lite mera styrka.